Ska jag spela ett jävla tv-spel nu? Va? Mike, så underhållande som det här är så skulle väl du ha giveaway? Nej, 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 kom här, kom! Vem var det? Vem var det? Vem var det? Vem tror du? User joined your channel. Hello, last. Magen är ju fortfarande ont. Fan vad trött jag ser ut. Oh.
är inte ensam rädd tydligen. Eller i chatten blir också rädd. Ja, jag skrev broder, du är bäst. Tack Pimpen, tack. Alltså vad fan, den där kommer så jävla snabbt. Hold on, Mike, you're not long. Mike. Nej. Han brukar aldrig springa där. Hur var det? Nej. Nej, men du har varit uppe för länge. Nej. Jo. Nej. Lika bra. Nej. Sov så gott. Nej. Puss, puss, hej då. Ha det bra. Men det är sant. Syns imorgon. Puss, puss. Nej. Slänger du Helga på mig? Ja. Slänger du en shitstorm rakt i ansiktet? I'm gonna throw the fuck. Aj, jävlar! Ah! Aj! Jävla katt! Aj! That guy. That guy. Aj! Jag måste lägga mig ner varje gång jag böjer mig fram. Jesus, hur mycket det händer?